Hej allihopa! Jag upptäckte att jag inte hade min pistol. Ja, jag vet. Vi ska hjälpa dig ut. Det var inte så lätt som det såg ut. Faktiskt. Vad hemskt vad de skjuter på mig. Var det Borov? Det kan det väl inte ha varit. Är någon till som skjuter här? Jag har inte så mycket ammunition. Är det här Borov? Take all. Vi har inte tid att vänta. Nu kommer den där gröna droppen och jag har aldrig riktigt blivit klok på den. Så långt klarar vi oss. Vet ni vad jag gör då? F6. Var det Borov? Det var det väl inte. Jag vet inte vad de håller på med där borta. Men nu går jag för långt åt fel håll. Inte för att det spelar någon roll. Jag tror de är alldeles för många för mig, nämligen det här gänget. Och inte kan de prata på svenska heller. På andra sidan, det gör ingenting. Bara hoppas på att jag inte hamnar i någon sorts... radioaktivitet. What? Kan jag gå in där? Det kan jag. Finns det en anledning att göra det? Förmodligen. Jag måste ju komma in till han som ska bli räddad på något vis. Då. Vad hemskt vad de skjuter. Har de så himla... Nu kom det radioaktivitet där. Känner du det? Ja, där då tror jag inte vi ska. Jag har ju en pil där borta. Det gäller ju att kunna ta sig upp också. Det ser inte ut att vara så lätt. Nej, det är nog bättre att försöka ta sig där. You're too exhausted to walk. Är det så jobbigt att gå i lite vatten? Det är jobbigt vatten, är det? Det är jobbigt vatten. Det finns inga trappor upp eller någonting. Nu går jag ju bort från... Kan vara att jag bär på för mycket grejer också. Vi ska titta. Oh ja, 51,9 har jag. Vet ni vad? Vi tar en korv. En korv är bra. Nu blir jag med lite i alla fall. Jag har så mycket ammunition som jag inte ska använda till något. Sen vet jag ju faktiskt inte. Vad är det där? 742. Är det
den sorten. Nej, det är det inte. Det är den sorten. Då är ju frågan om jag verkligen behöver ha den här sorten. Det är short runs. 6 mm. Vad har jag till den här då? Då har jag väl 9,18, ja. Det är de här. Väl? Yes. Och där är 9,19. Och då behöver jag inte. Så de här skulle vi kunna slänga. Hur var man droppade saker här? Dropp. Vad var det som droppades? Det var det. Ja, men då så. Jaha, man kan inte droppa. Man droppar bara en. Så, nu droppar vi alltihop. Och det, titta vad. Ska vi ta upp en? Ska vi se hur mycket jag får i vikt då. Inte farligt. Wow, sorry. Så. 47. Det betyder nämligen att man kan springa, det kan man inte annars. Jaha. Det var nog meningen att man skulle ta sig in det här hållet, tror jag. Usch, vilket dåligt väder. Här går det inte ens att använda paraplax. Det är förmodligen menat att man skulle gå in det här hållet. Och why not? Men jag kommer ju inte upp här. Så jag måste ju fortsätta. Det verkar vara lugnt annars ju. Och folk slutat att skjuta nu. Då kan jag inte göra så mycket. Står folk där inne. Japp, det var en röd gubbe där. Tyvärr kan jag ju inte komma in dit. Vill jag inte in här i och för sig, men... Han såg mig direkt. Tur väl var så hade han lampa. Lampor är bra. Om de andra har det. Jag har ju också, va? Nej. Light. Där kom den. Light. L för light. Det är bra. Krånglar man inte till. Det finns... Om man tittar på kartan så ser man en lila ring med tre pluppar i. Det är loot. Det finns loot att hämta där. Finns det mer loot att hämta? Att jag skulle behöva mer munition. Kan man gå bakom den? Nej, det var inte mycket att gå bakom den. Det kunde man ju... Ge sig Fabian på. Vi tar den. Vi tar inte den då. Den tar vi. Den tar vi. Tre. Vinflaska inte mycket att hurra för. Vill jag att de kommer till mig här. Helst med lamporna på. Inte vill jag att det ska vara en massa åska då. Ser ingenting. Där borta är något. Oj, vad långt bort. Det ser nästan ut som ett monster, men det är som han... Springer ut, springer tillbaka, springer ut, springer tillbaka. Det har jag spelat ett annat spel där de gör.
Det var ryssar som var i Deadfall. Adventures. Hur var det här? Search the stash. Där har vi stash. Det var den lila grunken. Yes, det var den. Om jag står högt så ser jag. Vad ska han ta vägen? Ja, ja, är det bara han kvar så. Och han givetvis tar och går sin väg. Man tycker det är intressant. Hemskt vad det är väder idag. Nu ska vi ha fram kniven. Vi har äntligen, jag har äntligen lärt mig att man ska använda den. Här borta verkar det vara någon också. Och här borta någonstans ska det finnas en gång ner till. Den som vi nu har nyckel till. Har inte mycket kvar alltså. I form av munition. Och då har jag inte heller så att jag kan plocka munition. För han hade ju bara det som jag inte ville ha. Visst var det så. Ja, det är det där hagelbössan. Det var det jag har samlat på mig som jag också har kastat hur mycket som helst. Det var någon här som gick och ramlade. Hörru fegis. Det är så lätt att bara stå och skjuta. När man inte ser dig. Så, tar vi dig. Och det är också, är det min typ av munition? Kan vara, kan vara. Och där är för den. Och granater tycker jag. Och första förband gillar jag. Då är vi uppe i 48,3. Ja, jag ska hjälpa dig ut. Jag har tjat på den där kameran. Jag ska se om det där hjälpte något. Eller det gjorde något. Men vad var det här då? Nu ska vi se så vi får rätt. Det där vill jag ha. Och en brödbit. Och en stor. 49,2. Vi ska ju ner i källaren här. Det måste det ju bli. Vad i? De här har inte jag skjutit väl? Har det? Nej, det var en fälla där! Vad det ser du? Ja, men det är bra. Det gillar vi när de andra går i fälla. Det gör inte mig något i alla fall. Så. Nu ska vi se. Mer fällor? Nej. Nej, då är det uppåt. Splö! Precis. Jag vet ju inte var han är någonstans. Han är där borta.
upp. Trodde jag skulle komma en annat håll. Det är den sorten som är mitt. Okej, ducka. Blaja. Oh, tack. Om man bara kunde få en blaja. En liten snabb F6. Och sen... ska vi väl nästan vara nöjda. Här kommer han. Eller? Tack för lampan! Yes, nu har jag fått en massa. Det är bra. Men jag sitter ju inte bra till. Det gör jag inte. Spelar roll. Det får vi se vad det ger i nästa veckas avsnitt. Jajamän, så är det. Tack för att du har kikat, hörru. Jag kommer tillbaka med mer ståka i Tjernobyl. Det är spännande. Hejdå!